och 17 eh, Vilken linje har A, störst K-värde, minst K-värde, störst M-värde? Eh, hur vet jag och om det är störst K-värde? Eh, K-värde handlar hela tiden handlar om lutningen. Så om den lutar inte så mycket, då är det mindre K-värde. Den här och den där nästan lika. K-värde, de lutar lika mycket. Och den här lutar sig brant, brantast till a, a av alla. Så det måste vara A som är svaret till A där. Ska vi titta på B minst k-värde, det har jag redan. Om det är plattare då är det minst k-värde. Och det här är för B. Eh, C, störst än värde betyder att den träffar en värde högst upp. Så där, en värde är noll där, en värde är noll där också. Det här är ungefär ett och det här är ungefär tre. Så det måste vara den där som är högst eller störst en värde.